Nej! Får kartläsarna gå fram? Jahopp! Ja, det är det nog då. Jahopp, hallå så! Ska jag ta det? Kan du detta? Vet jag inte om jag kan. Kan jag väl försöka? Jag får väl ta det då. Det är lugnt, det är 2 minuter kvar så jag... Tar du hand om detta? Ja. Det börjar ju jävligt bra detta. Då kan jag se alltihop. Hjälma jävlen. Ja. Du lånar mina då? Titta nu, jag hittar glasögonen. Så de låg där? Jaha. Det var någon som hade lagt dem där. Jaha. Och hur fan detta som jag fick till så bra? Det är mycket grejer. Nu stängde du inte den riktigt. Nej, det vet jag. Jag måste gå ut och kissa. Kan du glömma? Kan jag få gå och kissa? Får jag kissa, Bosse? Nej, det får vara i en flaska då. Bosse, jag är kissenödig. Fin och rytmisk med tempoändringar, några fula stenar i kanterna från 3.35 och luckor från 4.39. Det finns luckor då. Ja, det var ju skönt att veta. Ja. Ja, ja. Så? Hur för helvete, du 10 sekunder nu? Japp. Nu jävlar vi! Hej! Step.
lugnare nu bara. Så. Bra! Vi ska köra 3,84 km här, så ska vi in Tyrst på höger. Ja just det var det vi skulle se vad jag är. Ja. Det är mö här du. Det har ingenting att göra, det kan jag förbanna så hinner inte med. Nej. Nej men det brukar ju vara så, vad ska vi, ska vi svänga någonstans? Ja vi ska svänga, vi är framme vid sträckan nästa gång. Ja. Mot Tyrstbo. Ja. Ska vi se om det var här, Tyrstbo. Ja. Jajamän. Det är 100 meter kvar in här bara. Och vi ska in om 7 minuter. Gode gud, hoppas att det inte är kö nu. Ja, oh, det kan du ju ge sig fan på. Ja, ja. Så var det med det himmelriket. Så var det med det himmelriket. Jag precis inget vara för evigt. Ja, det var så.